Att leva fritt eller dö. Att väga solen på en våg av löv. Att bekänna sanningen för varje vindstöt. Att bära på pannan brunnarnas återspegling. Att leva fritt eller dö. Att kyssa stenarna, asens nycklar, djur mitt i åskväder och glömska. Att sjunga i öknen med snöig röst. Att leva fritt eller dö. Att samla upp alla förlorade ord. Att skakas av blommornas orgasm som krossar den opaka himlen i skärvor. Att leva fritt eller dö. Att lyssna på det rättvisa blodets fontän som talar i den fruktansvärda trädgården. Att veta händens och stjärnornas pris. Att leva fritt eller dö. Att veta att förrädarnas ruttnade ögon blir till rom som lekt fram av hoppets fiskar. Att drömma om ormbunkar och järn. Att leva fritt eller dö. Att gråta över de förstenade bina. Att hitta klyftan där månen ska födas på nytt. Att le virvelstormen i ansiktet. Att leva fritt eller dö. Att se det svarta molnet blomma ovanför ett ofruktsamt landskaps brokighet. Att omfamna vanvettets genomskinliga staty. Att leva fritt eller dö. Att komma ihåg skammen. Att komma ihåg havet. Att begripa barnets jordiga fråga. Att förbli det smälta isblocket trogen. Att leva fritt eller dö. Att se från kammen av hatets bergskedja gryningen växa som ett träd i dalen. Att bilda ett människoansikte av haglet och fjärilen. Att leva fritt eller dö. Att dricka ur årstidernas svängande källa, fullt av guld och klaraste sot. Att öppna en dörr övertäckt med fåglar. Att leva fritt eller dö. Att betvinga en borg som är starkare än lögnen. Att spilla ut i sanden ensamhetens fin. Att hissa en flagga på älvens glödande botten. Att leva fritt eller dö. Att leva så som flygfiskarna lever. Att leva i vinterlig eld och i godhetens natt. Att leva gränslöst förgängligt. Att leva varaktigt i underbar dimma. Att leva som gräset på mördarens grav. Att leva med klippan i ena handen och glädjen i den andra. Att leva för att upptäcka vågornas hjärta. Att leva fritt eller dö. Församlade kring radiobrasan, de döda likt liggande prismor, orörligt isfrittigrat fräsande, ett marmormumlande bakgrundsbrus från mer än längst bak. I prydliga rabies rader ligger de prydligt utsträckta i jakt. Här låg tjutaren, på mer än lång väga lång våg, vibrerande från neon till neon. Era kryptor lyser vi upp med vårt krypton. Ner och efter ner och tänder vi läggs oljebergets lyftlingar. Sluttningar, smält ni rak långt levande döda, smält i takt med dödens
den vigas, den dödas glömkande. Multna med blixens hastighet. Här låg skjutaren på oändligt lång våg. En väpnad tår utsöndras av det magiska ögat. Mjukt trävar sig våra stänger fram inom mer. Våra järnstänger, våra kärleksstänger. Ett höll löses upp i flöjtande visslingar som visslar fram insides undren som vore de hundar. Era skratt kommer natten att regnbågskildra. Smekningar kreverar som spökraketer. Ånga i blom är ni och förälskade gas virvlar. Ett ioniserat stort X-elektronfälar är ni. Ratten snurrar och rullar som Ixions hjul. En solros som vänder sig efter solens megatomrum. Oändligt långa vågor är ni. Ofärdiga, ofärdiga i färd med att drömma fram en värld. Vågor utan ocean, födande av stiltje. Så lågmält ni skjuter ut er ännu ofödda glädje. Hur kom jag fram till Juditen? Och ska man uppfatta det som en ändring, som ett byte av konstnärlig flagga? Jag tror det inte. Det är bara två olika sätt, två olika, ska jag säga, uttrycksmedel. Men min strävan bakom har varit densamma. Surrealismen bygger ju på en sorts inre diktan. En röst inom sig själv som man gör sig lyhörd för. Och som man låter välla fram genom att sätta ur spel de vanliga, medvetna, kontrollerande mekanismerna. Men denna röst är framförallt en röst. Man tror ofta att surrealistisk poesi skulle vara en ren bildpoesi, alltså som radar bild bredvid bild. Men som surrealismens skapare Henri Breton säger, så är det den auditiva automatismen, alltså där man hör med inröra, så är det att följa denna röst som har visat sig vara kungsvägen för den surrealistiska dikten, och icke den visuella automatismen, alltså att till exempel blundande frammana bilder för näthinnan, för blundande ögats näthinna, och sen försöka skriva ner de bilderna. Och när man väl har gett sig av den inre rösten i våld, vilket är något som är mycket svårt, det finns alltid sådant som stör en, som kommer emellan, som grumlar. Man kämpar med dessa störningar, dessa grumlingar, och denna kamp är en del av diktarens vardag, av hans arbete. Då finns det ingen skäl
varför man inte ska använda sig av den mänskliga röstens alla resurser, inte bara de som ordnas av vanliga språkets vokabulär och syntax och formlära. Och man kan också nå bortom och nedanför orden i den gränstrakten där det mänskliga talet föds över lätet, i denna gränstrakt där ordet kan sönderdelas, kan rivas ner, reduceras till någonting som är nedanför ordet, bortom ordet, mer universellt än ordet, och där låta de beståndsdelarna av talet återigen bilda sig till tal, till språk på nytt. Det är denna, ska jag säga, dekonstruktions- och konstruktionslek som har fascinerat mig sedan 1967, då jag gjorde min första ljuddikt som framfördes på en Fylkingen Sveriges Radiofestival här i Stockholm. Det är det som har fascinerat mig sedan detta år. Nej, nej. Narr, åh, stav. Utanna. Nej, inte. Andra,
trött gick över fältena. Tronisten ontrodde och trönt. Nöter! Tröjn och trött! Den rötte! Den trött! Oten! Trötte! Över! Un ciel de sel et le lac s'ouvre avec un craquement inimaginable, non inimaginable, inimaginable, par machination, imputable à la perlutatif de l'absolu, à l'absoluble, à l'absolument, absolument, inimaginablement, soluble, inimputable, supputé, supputé qu'il soit inimputable, bleu, inimputable.
imputable, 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 absolument imputable, Mettez-vous à table. Oh. Oh. Vid världens rand i revolutionens snö. En ek med lökarna färdig. Där startar söner och stöter sönder stenar i revolutionens snö. En stentor Lidé. Dé-que-lé-dé. Lidé. Lidé. Aha! Lidé. L'identité. L'identité. L'identité.
identité. Le clepsydre
Clepsegus. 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 Päikese, päikese,
Kes see äkilist tuld? Varje gång vare sig vi väljer, den virvlar, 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 virvl
Och virvlar och krasar, virvlar och krasar, ekrarna, krakarna och fäljer och fäljen, ekrarna och fäljen och flänger oss och slänger oss mot allt i dessa samma män. Andarna vandra till varandra från vik till vik, från liv till liv och till lika, från liv till liv. Vika sig till lik och vandra tillbaka. Och vattnet vandrar som sjunger och under ytan flyter. Där under flyter chanter, flyter och sjunger han havet. Närande havet, nära, varmt, varmt, varmt sjunger vattnet i navets rör som är tungt och grumlad sjunker vattnet och sjunger tungt. Lugnt, unge.
ringer vattnet i etnas ugn. Och medan fejen virvlar och virvlar och virvlar och klicken tänker inte men stänker sig liv och liv och stannar liv och liv och virvlar och vivlar för oss sjunger navet sjunger funker vattnet i sitt nät av nate och andmak ande och i nätets mitt mitt i nät i nät en ensam stängel samtidigt ser oss eros ensamma samma ensamma teros som var naken i vattnet i vaken naken i vaken i absolue. Elles viennent de la fée Viviane sur le gond qui se meurt et qui renaisse sur des ronds de seconde en rotation. En rotation. Onde un odéon chevalier et on et qui roule et qui rouille onde qui roucoule coucou coucou rococo cocorico cocorico roque et sur la rocaille au cri de la caille sur la rocaille qui craille la caille lancé sur le rail en se jetant dans le vide à vide le vide de l'idée lançant des jets d'eau des jetons les jetons du grand jeu qui tonne. Tonnerre dont il ne reste que l'os. Mais tout en bas, les eaux glissent, charriant, se riant de leurs eaux recouvertes de
peau, au recouvert de peau, recouvert d'un peu de peau, d'un tout petit peu de peau, d'un tout petit peu de doucement, doucement, sous de bleu cumule, sous de bleu tumule, bleu. Ici au zen, au zen que je caresse, muqueuse douce que je caresse, frottale de bouivre, lisse muqueuse de la douce bouivre, oui, de vivre, de vivre, de pétale, c'est le métal de l'almée, son somme d'or vermeil,
finns inga jobb nu. Finns ingen jobb nu. Finns bara en stentor som stönar. Bara en sten som sakta rostas på sakta eld på slaktareld på sakta sten slaktareld. En sten som rostar men som har cyklopinnan är utgången. Tunnan, genom den tunna tunneln. Hennes blixt. Hennes enda ögas. Enda blixt, enda tunnel. Ända till den mörkade lyktan. Ända till enda lykten. Änken. Till den enda den mörka lyktan. Änkesynkropinnan är utgången. Änke är cyklopinnan, men Los guardo lampo del guardone, il lampo sferico lampone, che rotola, brullare ore in in hole stitole, ett klot med klor på att klota lår av kvick glömt, grymt och tömt i ökens sand. Trö, ett rör som ingen rör. Som rör ingen. Som rör Polyphemus, en polygame. Som får hans gar, hans hon kommer att röra sina fenor. Cyklopinnorna är utgångna. Gång, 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 gång.
gonggong utgångnöjt glidna längs gängbräset. Den enda rör, den enda blicken, blixtra, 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 extra blixtra, extra blixtra, extra blixtra, som blixtra, som blixtra, som blixtra, extra blixtra, som sköt fram ur kyparpinnans sköte. Hennes enda mörka sköte. Hennes enda mörka öga, hennes enda ögonblick, ett ögonblick, hennes enda ögonblick som inte slutar, som inte slutar, innesluter allt. Hon sluter inte ögat, inte högra, inte det vänstra ögat. Sluter, sluter inte, sluter, sluter inte, utesluter, utesluter, inte sluter, sluter, innesluter, innesluter. Cyklopinnans öga flög ut, flöt ut. Cyklop Finlands blick, blickt, flög ut klockan fem. Partenza av färd. A och O och Ä. Avfärd som avfärdar klotet. Värdklotet, världsklotet med alla dess affärer. Avfärd ut genom den första, den andra, den tredje, den fjärde, fjärde uppför don. Krängande avfärd som spränger don stillhet, heta stillhet. Som spränger den med sin stilljagig stillett, som spränger den med fjärtar, med don och son. Framsprängande i fyrsprång, sprängande i orden, en förgjorda jord, där en lax sakta flaxar, plax, flax, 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 lax, lek, lek, lek. Du lax, lax, du som flaggar med fladdrande trasa, trosa, som möter sina faddrar i hel. Trasa som smäller och slår, en slags partsinlaga, en slagas partsinlaga, med hugg och slag in i slån, snåret, fuori dentro, fuori, la partenza, fuori della vertenza, verde partenza, verde con occhi rossi, ed un orecchio roseo, all'apparecchio bianco e nero di Nerone, nero, vars blick flackar, flaxar bort över Rom, bort över dess romröda råd, natt, bort över Roms djur. Dess järn ekar i långa banor, långa lågor, lågande, lågt flygande ballonger, ända från Alba Longa, långt borta, irrar ekot av Neros blick, irreparabilis echo, partenza och avfärd, partitur för avfärd, tunna smärta, partitur svärtat av smärta, av noter som sjunger och lod som sjunker,
som sjunger lätten. Man är nu minns kvinna och man minns dem i sin dröm. Lete ström, den svarte atleten Lete, som letar sig fram mellan alar, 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 alar. Allt medan hans mörka muskler sväller, ett läte som sväller till Aletheia. Aletheia, ja! En trasa som smäller till avfärd, nedför Letes flod av te, där Eros terror, där Eros Teros blad flyter fram mot ugnen. Mot vars och ens egen ugn, sägdens unga ugn, där man bränns ner. Och Nero bränns ner och bränns ren och neriskt ren. Fladdra trasa, fladdra du fala trasa, du trasiga, tragiska, tryck ärk, förryckta ärk, förtryckt. Med förtrycket stäck, förtrycket som självande trycker sig självt i kras, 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 kras. Det rycker i det, en idé rycker i det. Det rycker ifrån det. Det rycker på kryckor, det rycker sig självt till död. Du klångade du långt och lågt, du den nya arkens, den nya kroppens korp. Ari Lagorn var och satt monotauros. Satt han där och gungade på Lagårdstörns gångjärn. Satt och gungade en genie, hade genererats i hans gener. Hett Ifigeni, den tauriska Ifigenia. Under växande, växande, växlande månar, månad efter molnhöjd, månad, månad efter moln, moln, molnhöjd, månad satt hon och månade om honom. Hon målade om honom, hon menaden månade om honom. Mon mon monad no mon monad no maden monotauros. Nu vår den bofast som en bofink i sitt lagårds logård. I disslan gissade han på sin gåta under gisselslag. Stiftade han sin lag, sin mononomos. Lagen som byggde hans lagårdsland, land, land, lagårdsland, gårdspalats. Den tauriska palatslagon, plåtslagar palatslagon. Med plats att plåtsas den sakrare laggrund. Sakraren är dess grund, dess lag, dess tak. Avsaknaden av tak i sak.
grundfest, grundstött på dess taklags fest. Men se på taknocken i töcken natten, sitter en stare orörlig, men den stirrande blicken irrar, svirrar kort, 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 som på ett nytaget kort, kort, kort blinkar till. Ett ögonblink i starbrakets natt. Staren med mask i näbben och mask för ögonen. Han stirrar till. En stare till. Och en till. Och en till. Morotaurus, han känner dem inte. Med horn, klöv och läm, med det horn som klöv hans läm, känner han sig förgäves. Okänd är det för honom, ökänd är han för dem på sin ö. Monotaurus, monotonotaurus, han dväljs där och kväljs. Monadnomaden med sin madonna-dröm. Mandonjuantaurus är han ju. Stararna pickar monotaurus, pickar på honom. Pickar, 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 dolst prickade in sin starkskrifts prickar och dolkar. Han kan inte läsa dem. Sittande i sitt plåtslagarpalatslagård hemska hem, sittande och siktande sitt mjöliga, möjliga, omöjliga mjöl, kan han inte läsa dem. Men de resande, de rasande stararna, rapande och rasande som ett tak som rasar ner, vickade med sina färdklara färter, nickar till kort och återpickar de på monotauros. Pickande, pickande, vrickade på sina näbbar. På denna vikinga brakteat i brakande natt på starbrakets språk.